Det bästa är ju självklart all kärlek man får från barnen och att få finnas där när de upptäcker nya grejer och utforskar. Att få vara med när de lär sig. Jag arbetade som förskolelärare innan min chef hjälpte till att få mig att ta det där steget. Och för mig då, som har en erfarenhet i själva yrket sedan innan, så har jag verkligen kunnat se hur mycket mer det är än bara det man gör när man inte har utbildat sig. Jag jobbar ju samtidigt som jag studerar. Det jag lär mig under utbildningen, det kan jag ju direkt applicera i mitt arbete. Och bara det är ju liksom ett jättebra sätt att kunna ta vara på de nya kunskaperna man har fått. Att jobba med barn är det bästa som finns.